För att surfa fiber verkar jättebra. Gia kommer med på radio, parabol på husets tak. Trots 18 meter över skorsten, signalen den blev allt för slak. Jag vill ha fiber, fiber! In till Arad, fiber vill vi alla ha. Fiber! För att surfa, fiber verkar jättebra. ADSL kom med masten, men lyckan den blev allt för kort. Innan vi hann reagera, Gea gång tog masten bort. Jag vill ha fiber, fiber! In till alla, fiber vill vi alla ha. Fiber! För att surfa, fiber verkar jättebra. Korta mörjar, det var fiber. Det vill också alla ha. Fiber är nog jobb att fixa. Det kan väl Jocke ta. Han är samling ut i bygden. Men det är fiber något att ha. Rådet kanske kan bli bättre. Ja, blir nej och nej blir bra. Vad kostar fiber? Fiber? Hit till Arla, fiber kan det vara något bra. Fiber! Kan ni lova att fiber löser allt vi vill ha? Nu finns det bara trådlöst bredband. Ibland så skymtas 4G. Spännande med bankaffärer. Det vill inte vara med. Jag vill ha fiber. Fiber! Hit till alla. Fiber vill de flesta ha. Fiber! Nu så kör vi. Alla fiber, det blir bra. Var i jorden får man gräva? Inte här, men kanske där. Rör och kablar med mig mera. Och vissa saker lätt man svär. Fiber, framtiden är ljus. Fiber, framtiden.